Herhalde. Mian. Droppen. Asa! Asa! Wing, wing, trick! Ben bir kasa bir yer var. Lung, lung! Quick! Testa! Come on, come on. Bra.
Aldin! Aldin, Aldin, Aldin! Aldin! Bra, Aldin! Kom här, passa! Bra! Hanna. Passa aí! Vem ali! Come Elliot! Come Elliot! Passa! Good! Bro, bro, come Jan! Jättebra! Aldin! Inte fåglar! Målet! Det blir ingen slikelse! Bra, bra, bra! Bra tänk där! Tänk lågt! Gå, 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 gå! Fortsätt, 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 fortsätt! Det är bra, Bo! Kom igen nu! Det är bra, då ska han. Kom igen nu, kille! Ja. Det är bra, det är då man... Det är bra. Han är kräft, kolla nu! Lugn, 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 lugn! Okej, okay. Skjut mot mål, skjut! Var det han som hade bra skott? Det var som hade bra skott. Skjuta bollen! Bra, vänd om! Kolla, kolla i mitten, kolla i mitten, kolla i mitten! Vi hjälp honom! Hjälp honom, han vill inte passa på! Skit mot mål. Lovin. Skit i målet, den ska bollen tillbaka. Skit i målet, skit i målet. Målvakten är kort. Skit mot mål. Mål. Bra! Mål. Mål. Pressa, pressa, pressa! Kom igen, kille! Gå, Oliver! Rygg! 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 Passa! Passa i mitten! Kom igen! Gå, gå, gå! Gå in! Skjut! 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 Sidorna, sidorna är nära, inte så. Kom igen, passa, passa hem, passa hem, passa hem! Passa! Kom igen nu, Oliver! Varför de går själva där på sidorna? De går ju mitt i när det är här. Ja. Han går där, men du ska till att vi passar dem. Gå, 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 gå! Kom igen, gå och lägg in! In i mål, in i mål! In i mål direkt! Han har bra skott, han kan trycka in i mål. In i pravo, lav upp du! In i mål, rakt in i mål! Gå på bollen nu! Vänta inte! In i mål! Rakt in i mål.
Mål! Ryck! Kastraffet! Bra, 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 bra skott. Kom igen, Hammar! Jag har pressat honom nu! Ja, lugnt. Passa! Gå till honom! Men han har pratat med honom! Bra, Elvis! Han är som mest! Men han är! Det är inte så snabbt som till. Det var bra där. Det är mannen bäst. Kom igen, gå runt, gå runt! Gå runt, Amara med dig! Bra! Snygg! Bra, Leo! Bra, bra, bravo! Kom igen, Skogås! Pressa, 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 pressa! Bra! Testa! Kom igen, kan, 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 kan! Snygg! Kom igen, mitten, mitten, mitten! Amar, Amar! Snygg! Tryck! Amar, kom igen, tajma bollen! Du får inte med oss! Tajma bollen, man! Tajma bollen. Stressa inte. Tajma bollen. Bra, bra. Kom igen, försök. Det är in. Lugn. Han är med dig, passa. Kolla Hammar. Kolla Hammar. Gå fram!
Sök bollen Mark, sök boll, sök boll! Kolla! Kom igen, gå, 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 gå! Kolla Ammar, kolla Ammar över dig! Ammar, Ammar! Åka rygg! Möt bollen med kastrevet! Bra, lugn! Fortsätt! Fortsätt, fortsätt, fortsätt! Ammar! Kom igen, kom igen! Kolla, Ammar! Då, Elias, va? Nu, bra! Lassa! Lassa! Ammar! Ammar, tänk på din tur. Fan, ni är mycket bättre. Vad är de där? Vad händer? Passa. Lägg upp. Gå, stick, Gå, vad fan Ressa! Bravo! Kom igen, Ammar! Fortsätt! Passa, kolla! Ammar! Ammar, sök boll! Gå! Ammar! Lägg upp direkt! Ammar! Fortsätt! Ammar med dig! Ammar med dig! Byt kan! Låt dig han skjuta! Det är inte den sidan här. Det är
Rasa! Men gå på gang! Gå, gå! Gå, gå, gå! Passa! Gå! Kolla Hammar, kolla Hammar på djupet! Fortsätt nu! Tryck! Bra Hammar! Fortsätt! Kom igen grabbar! Amor, sista hand! Amar!